Hej, välkommen till Lego Batman The Video Game! I framsätet så börjar vi på den här då. Penguin Crazed... Power Crazed Penguin. Och så gjorde vi den här. There she goes again. Och så fångade vi in Catwoman då. Idag så ska vi börja på andra banan i episod 2. Och det är Batboat Battle. Och ja, det är en bat... Eller vad säger jag? En båtbana då, skulle jag tro. Då ska vi se. The Penguin Special Submarine allows him to commit crimes from beneath the waters of Gotham Docks. He can dive below the surface to sneak up on his enemies and fire torpedoes at them. Wow. Trevligt. Det ska vi nog lösa. Eller vi kanske aldrig fångar henne. Eller jag vet inte. Jo. Men poliserna lyckas typ inte. Jag vet inte. Skitsamma. Hon är borta nu igen verkar det som. Där är hon igen. Ja. Ja, vi har andra grejer att fokusera på tror jag. Typ att fånga pingvinen. Vänta, nu kommer Batman på någonting. Lite mjölk. Hon är en katt typ, så ja. Det är klart. Oh! Oh, han visar var skåpet ska stå alltså. Tjoff! Hej då. Här är några andra poliser. Gå dit, säger de. Jaha, där är två noobs. Ja, det är bara att gå och döda dem. Där har vi Batboat och... ja, Robin lyckades inte riktigt. Jag vet inte vad hans båt heter, men ja. Han har en fisk på huvudet. Snyggt. Hej då, fisken. Nu kör vi. Ska vi se. Okej. Vad heter min? Batboat och Robins Watercraft. Intressant namn. Ja, men nu ska vi köra då. Och ja. Vilka pengarna kom... Eller får vi alla pengar? Jag vet inte. Vi ska i alla fall... här kan man dra loss den här skiten. Så då gör vi det. Kom igen. Gött. Då tänds fyran. Nice. Så bara sänka ljudet lite. Så. Och där har vi en minikit. Den ska vi nog ta. Det är de här pingvinbåtarna som är lite jobbiga. Men det ska vi nog lösa. Okej, om vi åker upp här nu då. Ska vi se. Wee! Trevligt, trevligt. Ska vi se. Vi tar väl sönder de här lådorna. Får lite cash. Vad är det för grön grej? Jag vet inte. Men ja, idag är det söndag. Ja. Nice. Måndag imorgon. Men så är det. Kan ju säga att... det ska bli intressant på... vänta, nej, just det. Ja, nästa lördag. Nästa lördag då kommer ju en ny Let's Play. Och ni kanske redan vet vad det är förresten. För det är jag nog sagt någon gång. Jag vill ändå köra upp här. Det kommer ju bli Super Mario Sunshine. Och det ska bli kul. Får väl spela in det snart så upp. Det blir dags. Men ja. Vi gör så här. Vänta. Robins Watercraft can fire torpedoes to destroy red, yellow and green Lego. Okej. Men det är bakom mig. Eller? Okej, det funkar. Okej. Då skjuter vi en gång till. Gött. Det funkar det. Nu ska vi se, vad kan vi göra här då? Nu är det en låda här. Ah, nu fattar jag. Nu ska vi ta den här då. Ska vi slänga på den här. Oj. Missklick. Missklick igen. Kom igen, nu tar vi den. Oj, kolla. Oh, vilken snipe nästan. Jag missade. Kan vi bara ta den här kanske? Oh shit, nu kommer de. Det borde räcka. Så, nice. Minikit. Den tar vi. Gött. Nu tar vi den här igen och så... ska vi förstöra en annan grej? Det är denna. Tror man kan... Nej, där. Jaha, det var redan öppet. Intressant. Då ska vi se. Vad gör vi här då? Kan du släppa bomben där? Jag vet inte riktigt. Är det grodor eller vad är det för någonting med de här gröna? Jag vet inte. Vi kan hoppa över här kanske? Oj. Gött. Här har vi lite skit. Tar vi bara sönder. Så ja. Få lite cash. Det vill vi ha. Här var också lite grejer. Förstår inte riktigt vad de vill att vi ska göra nu, men vi måste väl öppna den här dörren. Vänta, är det metall? Jag tror det. Det ser ut som det. Då vet jag nog hur vi ska göra. Eller vi kanske ska över till andra sidan först. Ja, jag vet inte. Jag testar att gå och ta en bomb bara. Det borde funka kan jag tycka. Det är ganska långt bort, men... Vi kollar. Ta den här. Så. Och så kör vi på. Skit. Så kan det gå. Det är bara att gå och hämta en till. Bort med det Robin.
Oh shit, tjena. Kom igen, nu ska vi försöka få in den genom gaten här. Så ja, gött. Och så hela vägen hit. Kom igen. Kva. Gött. Då är vi över. Så där. Lite skit på sidan här med. Tar vi bort. Radera skiten bara. Så ja. Nu ska vi ta sönder den. Kan Robin göra det? Det kan han. Oj, vi ser. Nej, det gick. 1 av 3. Det var inte så många. Här har vi lite grön block. Så gött. Då har vi en bomb här. Intressant. Här har vi någonting. Jag tror inte vi ska göra det, jag tror det är han. Ja. Måste dra loss den här skiten. Kom igen. Så ja. Vi kan ta lite pengar här. Wow. Det blev lite fel här. Det här är minikit. Okej, nice. Ska bara ta med. Ui. Jo. Skjuter vi de här. Göt. Ta med minikitan. Snälla. Please. Ska vi se. Så. Nu ska vi bara gå och ta den här bomben och... skjuta över den hit. Så. Så där någonting. Nice. Då kör vi på. Vi har nästan fått Superhero. Så det är gött. Kan vi simma i det här gröna? Nej, oh tjena, det här kunde vi inte alltså. Då vet vi det. Här har vi en bomb. Okej. Okay. Wow, vad händer nu? Öppnas. Ja, det gör det. Kommer en massa små pingviner. Men det löser vi. Kom igen. Det är bara döda allihopa. Så ja. Den här kan vi skjuta. Så ska vi se. Kan man inte förstöra dem här? Nej. Kan du göra det? Kanske. Vet nu hur man förstör dem. Ah, ja. Vi kan förstöra de här grejerna. Alltså, vi behöver alla pengar vi kan få egentligen typ. Jag förstår inte varför vi inte kan förstöra dem. Men. Ja. Så kanske det är då. Nu ska vi se. Kan man komma under vattnet? Det står att man behöver göra det för att komma upp där. Jag tror inte vi kan göra det. Men vad ska vi göra nu då? Ska vi gå in hit eller? Jag tror det. Det här var inte skit. Wow. Cine Pro Strat eller? Sådär. Ska vi se. Jag tror att vi snart kommer till en bossfight. Skulle kunna vara så. Vi får la se. Är det inte nu typ? Här. Nej, kanske inte än. Det är ganska lång bana tror jag, men vi kör på. Ja, finns det något att snacka om egentligen? Jag vet inte. Ja, Cuphead kommer till Switch. Jag tror inte jag har sagt den. Det blir riktigt nice. Det kommer nog bli Let's Play på det, hörni. Jag är nog ganska säker på nästan. Så, ja. Det kan ni se fram emot. Det ska bli kul, för jag har aldrig kört Cuphead, men det verkar som ett bra spel. Det ser ganska svårt ut. Men, det är nog kul tror jag. En liten challenge. Lär det nog bli. Kan de här gröna små dö kanske? Jag vill gärna få iväg den här bomben. Det vore ju trevligt. Så ja. Vad händer då? En minikit. Gött. Jag har fått ganska många minikits. Så det är skönt. Vi gör så här. Fick jag iväg den där? Nej, okej. Okay. Så gör vi. Det är en knapp här. Ska man... okej. Okay. Det var den första. Okej, okay, gött. Ja. Nu är vi väldigt nära att få True... Eller vad säger jag? Superhero. Här har vi en minikit. Trevligt. Låg den bara där? Jag tror det. Där är vi en till knapp. Nummer 3 var det visst. Okej. Okay. Har vi någon mer knapp kanske? Här är gaten ser man ju. Och där har vi en till. Den fjärde då har vi den andra kvar här. Den ska vi nog hitta. Ska bara se här. Jag tror vi behöver... din bil. Där var lite pengar förresten. Ska nog gå och ta dem. Vi behöver alla pengar vi kan få. Gött! Då har vi Superhero. Nu gör vi så här då. Vi tar den här bomben. Och så... tjoff! Oj, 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 vilket sikte vi har alltså. Pang! Oj, pang! Gött! Då borde den öppnas. Ja, precis. Då kan vi ta oss igenom där. Nu är det nog dags för bossfight. Tror jag. Alltså det var väldigt länge sedan jag körde det här spelet, men det känns som det. Är inte den? Jag vet inte, de är redo här nu i alla fall. Där är Penguin och Killer Croc. Okej, okay. Ah, han styr dem uppifrån där. Okej. Okay. Intressant. Penguin Submarine. Ja.
Jag kommer inte riktigt ihåg hur man ska möta den här nu, men det får vi lösa på något sätt. Det kan vi nog göra. Jag tror att det har någonting med bomb... Alltså man måste typ använda bomberna på något sätt. Sen hur vet jag inte riktigt, men det löser vi. Vi ska se, kan vi göra så här kanske? Få lite cash, det är aldrig fel. Vi tar en bomb. Kan vi använda den nu direkt? Jag vet inte. Kan man bara skjuta den kanske? Nej. Jag tror vi måste använda bomben. Och så ska vi typ... Ja, där just det. Ah, shit. Jag kommer inte in riktigt. Aj, aj. Om vi gör så igen nu. Jag är lite hes. Ska vi se. Så. Vad händer då? Då är det en pingvin där. Jag tror vi ska skjuta den bara, va? Eller ska vi ta med bomber? Jag tror vi ska ta med bomber förresten. Vi testar det. Kom igen. Nice. Är det... Det gav inte någon... Ah, vänta, jag vet. Det är han som ska... Tjuff. Eller nej? Lite otydligt ska man göra här med. Kom igen. Nu gör vi så. Eller? Det gick inte riktigt. Hur ska vi... göra det här då? Så. Och så... Tjuff. Där har vi det. Ja, nu är den ute, eller va? Jag vet inte, nu kan vi nog skjuta med. Kom igen. Död med det. Kom igen, de är i vägen de här grejerna. Kom igen. Så är gött. En till. Ta honom. Yeah. Så där. Nu ska vi nog fortsätta skjuta bomber, tror jag. Så vi gör så här igen. Ja, nu är det här bakom. Okej. Okay. Ja, det gick ju bra. Kom igen, ta en till bomb. Och så gör vi så här. Kom igen. Jag missade. Skit. Och där kommer en sån. Alltså det här är himla bullshit alltså. Kom hit då. Hur kan det inte vara en träff? Hallå? Den åker ju förbi den typ. Eller? Så då. Så, var nöjd nu. Gött. Ja, det var lite svårt där. Väldigt trångt där. Kan man inte typ skjuta den här väggen? Nej. Det går kanske inte. Ah, ja. Hur ska vi göra nu då? Jag antar att vi ska ta mera bomber. Någonstans, säkert på framsidan. Ja. Det ändå blir lite enklare. Man har ju mer yta. Så. Gött. Nu brinner den rejält alltså. Okej. Okay. Är det mer bomber nu då eller är det... eller är det något annat? Jag vet inte riktigt. Det kan vara att man ska döda dem här. Det var det nog inte förresten. Kan man bara skjuta på den? Det kanske är det. Kolla, den tar ju skada nu. Oj, oj, oj. Eller gör den det? Jag vet inte, det ser ut som det, men ja, nu händer någonting. Vi skjuter en Lamero. Jag ska ta en bomb. Wow! Jag tror bara vi ska skjuta den nu faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Det verkar funka ganska bra. Kom igen, lite till. Så är gött, vi klarar. Gött. Då sjönk den. Ja, vi lyckades till slut. En bomb, det här var lite svår, men där har vi dem. Killer Croc och Penguin. Vad ska ni göra nu då? Nej, vad gör du nu? Oh shit. Aj, aj, aj. Oh, där dog Robin. Eller? Är lugnt, han lever. Så funkar det ju. Sätter man tillbaka huvudet, då lever de ju. Ja, nu ska vi se. Då var det nog slut. Ja, precis. Så, det var den banan. Level complete. Nice. Jag är väldigt hes, märker jag. Men det är inte mycket att göra åt det, faktiskt. Ja, men vi fick Batboat i alla fall då. Och Robins Watercraft. Gött. Jaha. Det verkar som att de flydde ner i... Eller i... avloppet. Vilket är lite surt, men det är väl bara jag om. Vi fick ju Superhero, så det är gött. Men nu ska vi se. Stöd total 17 000, ja. Stabilt. Jag tror inte man kan få jättemycket på den banan egentligen. Så, ja. Vi fick däremot ganska många minikits. 5 stycken. Det är gött. Ja, men då drar vi till The Batcave. Och så avslutar vi. Så ja, i nästa avsnitt så ska vi göra den tredje banan på episode 2.
Vi ska se vad den heter. Det vore trevligt att se. Innan vi avslutar. Vi ska se nu. Den heter... Under the City. Mm, nice. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge den en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!